Hörrni, jag tycker fan vad grymma alla ni är. Fan, speciellt orkester och ni som har repat repliker. Fan vad kul det blir. Kommer det skitbra. Ska vi göra så att vi tar en snabb frågerunda på akt 1. Pelle, har du några funderingar eller något sånt? Jag är en pojke som ingen minns, utsatt för flera hemskheter. När man är fiktiv och inte finns, så har man ej rättigheter. Världens humor besegrar Satan. Två tomater gick över gatan. Alltså när du spelar med den? Ja. Ja, det där kan du se. Ja, jag bor så. Så gick ut den över jag. Alltså, det är bara... Hallå, Böga. Hallå, eller? Vad fan säger du? Jens kom ut idag. Det är ju ganska känsligt. Jävlar vad stilig. Hon sitter med sakapattarna. Så. När jag för en gång skulle inte dricka alkohol så finns inga alkohol för jag. Bara för att du såg att det var kameran där så har du någon slags nykter rant. Och du säger att det finns ingenting för mig här. Ja, jag har lite på att dricka och sånt. Nej, det gör det. Det är det fetaste. Du får det. Det är en sån 50. Jonathan Unge är här. Men då måste vi gå runt. Ja, han säger det till alla. Hej. Ni berömd. Du ser sant. Ja. Hallå med. Ja, du med. Får du kolla så att det är alkohol eller? Ja, kul. Jag är inte dum. Bara bra, hur mår du? Ja, det är bra. Hur länge sedan? Ja, ska du gigga också eller? Jo. Till Svenska stand-up-galan 2019. Liksom i tallriken. Är det bergsparken? Ja. Är det folk på? Nej. High tech! High tech, ja. Jag heter Fritte Fritsson och det här är min killkompis och kollega Marcus Johansson! Ja. Härligt, här går vi igång. Ikväll så har ni en fullspäckad show framför er med stand-up, sketcher, sång och tårdrypande takttal. Vi kan kolla lite grann vilka som är här i lokalen. Ni som jobbar på något sätt inom stand-up-branschen, applådera nu. Ja, bara spridda applåder längst fram lite såhär, och så. Ja. Och vilka av er är helt vanliga människor? Det här kan jag känna. Har du tänkt på att det är en del komiker som har lämnat stand-up på scenen? Har du tänkt på det? Ja, jag tänkte på det. Alltså han den här feministiska komikern. Han som var så himla omhuldad av media och fick en massa priser och grejer. Ola Söderholm. Ola Söderholm, ja. Han försvann på stand-up. Och nu har det blivit dags för kvällens första pris. Ja. Som går till någon eller några som har gjort betydande insatser för svensk stand-up för branschen. Och här för att dela ut priset är Emma Knyckare som förra året låg bakom den omtalade Statement Festival i Göteborg. Hon blev väldigt glad när hon fick frågan och tackade ja direkt till att dela ut det här pris här. Bara det inte kom några sådana här citat, kvinnor eller icke-binära hit ikväll. En stor applåd för Emma Knyckare! Hej! Gud vad kul att få dela ut pris. Tack. Oh, tråkigt. Pedofili inom humorbranschen. Oh, vad tråkigt. Inte så. Alltså, om man är pedofili, det går jättebra. Då får man jobba på Sveriges Radio eller något sånt. Om man skämtar om pedofili däremot, då ska man späkas. Alltså, piskas offentligt. Vi har tagit det säkra före det osäkra här ikväll. Låst in Anton Magnusson i ett jävligt mörkt rum. Lindat hans fötter som om han vore en kinesisk småflicka. Och sen så kommer Anton få sitta där i det mörka rummet ända till han har sytt färdigt H&M's höstkollektion. Så att alla som heter Elaine har någonting att ha på sig för att rädda barnen i barnen. Jag står!
heder finns det kvar. Det finns inga nominerade i den här kategorin, har jag fått höra, utan det finns en vinnare. Och vinnaren av årets hederspris på Svenska stand-up-galan är... Åh, fint. Stumpklubben! Ganska väntat, va? Vi har ett helt gäng personer som vi vill tacka såklart. Vi börjar med Simon Gärdefors som var vår första headline någonsin och den som har kört allra flest gånger på Stubbklubben. Tack så mycket. Och vi hej! Vi vill också tacka Anton Magnusson och K. Svensson. Utan dem hade vi inte alls fått valuta för de pengarna som vi har lagt på mailadresser till Stubbklubben. Vi vill också tacka Elaine Eksvärd och Jonathan Alvén för att vi fick en jättefin ny lokal. Vi är jätteglada för det. Tack så mycket. Vi vill också avsluta med att tacka alla som har kört hos oss någonsin. Alla komiker, ni vet vilka ni är. Och de flesta var helt fantastiska. Då sa jag till bagaren, det där är inte din smet. Och din fru är helt naken i köket. Nu har jag hört allt. Skål! Tack, tack! Båservetter, vantar, det är allt vi behöver. Och glöm inte ett paket rolån. Men Bobo, va? Ja. Det kommer väl finnas barn på läget. Bobo? Det känns som du har förändrats på den senaste tiden. Förut kunde du inte ens drömma om att krama ett barn på ett opassande sätt. Nu tänker du droga ner om vad är det som har hänt? Jag har börjat lyssna på Mr. Cool. Den musiken. Men jag såg hon den där roliga, vad heter hon? Mia Skäringe från Solsidan. Hon hade skrivit om det på sin Instagram så jag blev nyfiken. Lyssnade på Spotify och wow. Den där förföriska musiken fick mig att se världen på ett helt nytt sätt. Ja, nu ska vi ut och härja supa och slåss och svärja bränna röda stupor. En kille som dricker lite för mycket och röker som en borstbindare. Men den här killen kan ju såklart ha mysiga hemmakvällar hemma i sin lägenhet med bara en platt öl och lite spice. Här är han, Nisse Hallberg! Nej, jag har ju varit ansiktet utåt för alkoholism i Hulosar i 5 år nu, ungefär. Och jag känner att jag är klar, jag vill lämna vidare i stafettpinnen. Vill någon annan som var ingift full morbror ett tag nu? Intressant. Det finns många, Jonas Strandberg. Jonas Strandberg, det är alltså inte han, jag kan ta den. Man kan lätt lura som en randlig tröja och en gullig dialekt, men den jäveln dricker som att han går från Swansea. Alltså det är otroligt. Jag, som sagt, vi vann ju för Grotesco då. I den här kategorin förra året. Och det har varit ett stort lyft för oss. Som verkligen har... gett en extra knuff. Jättekul. Vi gillar stand-up. Stand-up är ju... Det tycker jag kanske både det liksom smutsigaste och det finaste på något sätt på samma gång. Jag ska då dela ett pris här. Till årets media. Och då behöver jag ett kuvert. Med information. De nominerade är Sagan om Dilan och Moa, AMK Morgon, jag vill slänga in, jag kan slänga in ett klagomål här att Svenska Nyheter som jag producerar inte är nominerat. Det tycker jag är, jag ser. Ja, så jag vet inte, jag tycker du ser så jävla trött. Tredje nominerad, Mina värsta gig.
Och släng dig i brunnen. Vinnare i kategorin Årets Media är Mina värsta liv med Niklas Wåhlstedt. Oh, tack så hemskt mycket. Tack. Shit, jag trodde verkligen inte. Vad fint det var. Att jag skulle vinna. Tack alla som har röstat på mig. Jag vill tacka mina föräldrar. Jag vill tacka min mamma som lyssnar varje morgon och kommer med feedback. Du borde ha gjort så här. Och den ligger redan ute, mamma. Jag älskar dig ändå. Jag tackar min syster och jag vill speciellt tacka min underbara flickvän Clara Christiansen. Snälla, en applåd för henne! Fritte Fritsson, ja, härligt. Ja, ni ser lite konfinerade ut här. Stand-up-galan, vad kan ni vara för jävla galan? Ja, är ni från Laholm eller? Ja, kul, verkligen. Ja, men vi har många komiker här som ska uppträda och som är nominerade och sådär. Och en komiker som inte är nominerad, som årets manliga komiker, det är ju Messiah Hallberg. Ja. Men så kan det gå när man bor på Östermalm. Ja. Så kan det gå. Jag bor inte på Östermalm, jag bor på Gärdet. Det är en förort. Jag brukar säga det till mina barn, mina älskade barn, att vi har flytt över ett minfält från Östermalm till Gärdet. Ja, men 2018, stand-up-året 2018 var ett jävligt bra stand-up-året för mig. Och ett jävligt bra humorår. Jag var med i det här tv-programmet, återigen, Parlamentet. Och där satt jag ofta och battlade med hon, vad heter hon? Den här lilla korta araben som suger Henrik Schyfferts kuk. Vad heter hon? Men snälla Messiah, nu får du väl ta och ge dig? Men alltså snälla, alltså vad fan, vad är det här för jävla gala? Heter hon Petra Mede? Åh, jag slutade med stand-up just därför att jag vill inte ha betalt i öl och nötter. Det var inte riktigt min grej att få betalt i öl och nötter då. Men avslutningsvis då, innan jag går av scenen då, vill jag bara säga till alla nominerade här inne ikväll. Det är att när ni då får det här lilla priset, ja, för att det är ett litet pris, det är inte Kristallen eller Guldbaggen, det är väl ingen som blir som det här jävla priset, I think not. Ge en varm applåd för Magnus Bettner! Tack, kul att vara här. Nu ska vi hylla de som är riktiga hjältarna i den här branschen. Själva pyramiden i basen liksom, nykomlingarna. Jag vet inte vilka som är nominerade, det var ju inte så länge sedan Niklas Andersson vann efter 7 år som komiker. Så det kan ju vara så att det inte är några nykomlingar, jag ska inte vända på kuvertet än. Men de som borde stå på baksidan, det är ju de här som inte får betalt i öl och nötter, utan får köpa sin egen bärs och sina nötter när de har jobbat. Det är de som är hjältarna i den här branschen. Och det är Ina Lundström, Kirsty Armstrong och Marcus Berggren. Och vinnaren i kategorin Årets nykomling är Marcus Berggren. Jon Torenäs. Som ni ser så är det inte Marcus som har blivit äldre och betydligt snyggare. Det är en man som har gått på stand-up sedan 90-talets början. Och då var det stå upp, om man säger så. Då var det inte sitta ner, då fick man stå upp. Så att Marcus ringde mig tidigt på året här och låg på. Jag tänkte, vad är alla de här sms'en? Jag fattar inte, Marcus, vad vill du med mitt liv? Håll dig borta. Du har inget att hämta, Marcus. Det finns ingenting. Jag har inga pengar. Jag har ingenting till övers. Och någon stor turné kan du inte få ut mig på, för att de pengarna äger du inte, Marcus. Du har inte de pengarna. Du äger inte detta. Vill ni se en gammal man som fortfarande kan stå på benen, så kan jag väl ställa upp. Ja, jag är inte nödbedd. Jag ställer upp. Så att Jon Torenäs svarar alltså. Och nu ska jag
i Marcus Berggrens ära. Mannen själv är att se Slash i Globen än Exit. Han tycker det är viktigare än att gå på det här. Så att jag ska vänligen tacka alla som har röstat på Marcus Berggren, alltså mig och Marcus Berggren. Och det känns väldigt roligt. Jag är ju som sagt helt färsk inom det här. Liksom nästan inte hållit på alls med det här. Det känns väldigt roligt. Så att jag ska tacka som sagt först och främst alla som har röstat på mig. Och sen alla som har gjort mig till den fantastiska komiker som en nykomlingskomiker är. Dilemmat är att det är ändå stället att du säger vad som var. Anmält. Men vem på Spotify har godkänt det här? Men det kallas yttrandefrihet. Jävla fittor. Lyssna inte på låten. Bara anmäl. Hitler gillar inte heller yttrandefrihet. Bra sagt. Stort jävla hår i den så kallade skallen. Sjuka monster. Blir ni som upprörs lika upprörda av författaren Jonathan Swifts satiriska artikel Ett anspråkslöst? Jag har inte hört det. Fuck you. Lyssna inte på låten. Men har ni aldrig hört om yttrandefrihet? Sjuka monster. Bra sagt. Det är värt alla pengar man förlorar. Det är värt att man står där gratis och åker runt i de mest konstiga lokaler och allt. Det är värt det. Därför då är det en styrka att göra en skägerfond. Det är styrka och kreativitet. Och jag är så stolt att kunna berätta vilka de nominerade är. Ja, jag är en gamla mamma, mormor, fan. Ja. De nominerade är i alla fall Quick, en humor som visar glas för unga och män. Yeah. Och så han med fyra ronder fullt. Trött med Nisse, han fär. Och sen kommer patriarkatet. Vinnaren är... Vinnaren i kategorin årets föreställning är... Quick and Humus! Gratulerar! Tack, vi vill tacka manusförfattarna. Det är lite så att alltså, det är lite ironiskt att vi vinner det här priset. För vi har ju, det här är inte vår föreställning. Jag har inte skrivit någonting. Jag har bara återgett. Så vi skulle egentligen vilja passa på att tacka de egentliga manusförfattarna som har gjort den här föreställningen. Vi kan väl börja med, vilka kan vi börja med? Gubbjörn Stigson vill vi tacka för Dalarna-Kraten. Christian Fast. Sven och Kristiansson vill vi såklart tacka. Minnesexperten som helst vill glömma sin karriär.
Birgitta Ståhle och alla andra på sätet. Seppo Pentinen måste såklart. Inte minst likhunden Sampo. Ni har gjort någonting stort för humorsverige. Och sist men inte minst såklart så vill vi såklart tacka självaste Sture Bergvall som jag har i många, många... Ja, inte lika stora plopp på Sture där, känner vi. Men som i många, många år har han så arbetat friskt med fantasin och... ja, för att vi ska kunna stå här idag och ta emot det här fina, fina priset. Tack så jättemycket. Tack till Hampus och Rasmus också. Jag filmar nu, men jag filmar allt jag kan. Som inte hände på riktigt. Och kanske några invänder att det gör det hela oviktigt. Men jag som lever i fantasi kan inte hoppas på att bli fin. Och smärta i mina sinnen och fabricerade för nästa kategori och det är årets kvinnliga komiker. Ladies! Vet du vem det är som delar ut det här priset, Fritta? Ja, det vet jag faktiskt. Om jag får rätt på mina cue cards som jag försöker signera dig få igen efteråt. Årets lättaste grej. Varför har cue? Ja, säg det till någon på Aktuellt. De har Q-kart. Här är han, Messiah Hallberg! Tack. Det är att få vara här ikväll, dela ut det här priset. Det handlar ju inte om mig ikväll, vilket jag tycker känns fräscht. Det är väldigt viktigt också det här priset, årets kvinnliga komiker. Det är ju tre kvinnor med skinn på näsan. Jag tror att det är viktigt att vi fokuserar på de tre som är nominerade. Ska vi göra det? Ja, vi gör det. Innan vi gör det vill jag bara säga att det är viktigt som... Nej, men det är viktigt när man har vunnit att man inte vinner varje år. För att... Nej, det är viktigt. Det är viktigt. Även om jag vet många säger ja, du borde ha vunnit i år igen. Det borde jag ha gjort. Inga skämt nu, sa ni, Fritta Marcus. Skäl inte showen. Och det ska jag inte göra. Det hade jag kunnat gjort. Det hade jag kunnat gjort. Lätt. Men som man står här och skäla showen från tre tjejer. Hur hade det sett ut? Det hade inte varit fräscht. All right, de nominerade är... Är du med? Elinor Svensson. Katrina Solange. Och Johanna Wagrell. Och vinnaren av årets kvinnliga komiker, passa på att njut, för det här går över snabbt som fan. Sen står man med Martin Björk och tittar på hans magrutor. Vinnare i kategorin årets kvinnliga komiker 2019 är Petina Solange. Petina,
Petrina kunde tyvärr inte närvara här ikväll, men hon har skickat en hälsning på kassett. Tack så jättemycket för priset. Jag är väldigt glad. Jag vill tacka Mona och Olle och gänget i extra. Men även tack till alla roliga komikerpullar där ute som bjuder in mig till era projekt och era klubbar. Jag har så jävla roligt med er. Och med det sagt så önskar jag er en riktigt rolig kväll. Så blir jag så in i helvete. Och så ses vi runt om på olika lastpallar. Ha det bra. Ciao! Jag tycker inte bara det är fel att ha sex med barn, utan jag tycker även det är fel att spana in barn. Jag tycker det är fel att se ett barn och tänka, oj oj oj, vad har vi här? Så långt jag är beredd att dra det. För, nej men jag menar, jag är själv heterosexuell, men jag kan ju se att det här är en sexig man. Varför inte bara ge en komplimang då? Liksom, det, för jag är trygg i min sexualitet. På samma sätt som jag inte är pedofil. Men jag kan ju se. Kan man ju lika gärna bjuda på en komplimang.